Men i alla fall verkar det som att det kommer igång här. Det är 10 sekunder kvar, ska vi försöka få det här gamet att funka. Då så, då provar vi det här igen. Virtus Pro mot Alliance. Alliance leder 1-0 i den här game-serien som spelas i bäst av tre format. Det är FNG som kommer att spela Darkseer här i offlane. Jogge får en chans till på Sven, G får en chans till på Sus, Aluadans får en chans till på Oracle och Nofear. Han plockar upp Earth Spirit, det är en smoke också. Alliance, de har S4 som kommer att spela Juggernaut, alltså samma bild igen i mitten. Acke på känn. Gyrocoptern spelas av Loda, har inte valt att han ska gå än. Shadow Shaman spelas av EGM och sist men inte minst Bulldog spelas av Beastmaw. Spelar Beastmaw, så ska vi se hur det här kommer gå. Oj, har vi en disconnect från EGM. No internet. Han har ingen internet. Det är jobbigt när man... när man ska spela på internet, kan jag tycka. Där kommer han tillbaka i alla fall, får vi se. Då så, då provar vi igen. Då är det alltså 8 tango som ska möta en Darkseer, så varför inte? Och hittad har i alla fall S4, han har dock spinnen, så jag tror att han ska klara sig undan från det här spelet. Ramlocket från Nofear däremot, och de kommer jaga vidare som det här ser ut. Och nej, det kommer de inte, eller? Stunden sitter på S4, hur ska han klara sig ut det här, från det här? Jocke vågar inte gå in med sin stund. Och således så klarar han sig. Jag vet inte om det var så att Nofear tog mer skada än S4 gjorde. S4, har han någon pot på gång? Han får den här bulldog. I will not forget this. Begins. Får bottrunen också på S4 här. Jag har redan 5 stick charges. Det här, det jag undrar dock är om han hade velat spela Warden redan på level 1. Warden kan man ju inte ha på hur mycket som helst också, jag vet inte. Och Lora bestämmer sig för boots. Och det är klart att han gör det, så att säga. Vet man Darkseer så vill man ha ett avstånd till honom. Botlinen på Bulldog smakar på bussan väldigt mycket också. Ja, båren på Sven, men det frågan är om inte Bulldog kommer att dö här faktiskt. Jo, det kommer han! Bra spelat av Alluva Dance och Jokey. Out of 50 possibilities, that was my preferred. Det är en väldigt speciell lane som S4 får spela mot Zeus i mitten nu. Han kommer att få vara lite rädd om sig här och använda vården bra och använda sina stickor och sånt bra. Men då kommer han att kunna farma också. S4 har fått 8 lasit, Zeus 11. Ingen god på isen. Nu kommer dock Acke. Nej. Han kommer nog bara farma. Han kommer dock upptäcka att det är en board där. Eller? Nej. Jo. Men han såg den inte. Ser det ut som. Kommer Nofear till mitten. Bara 300 HP på han dock. Kan vara en rotation bara för runan också. Då behöver man inte vara så orolig för HP. Sven formar på fint i botlanen. Gyron. Sisådär, topp.
Det är otroligt mycket svårare att forma under tornet så här som man får lov att göra mot en Darkseer än vad det är i det läget som sen står. Så att, ja, det här är inte så jäkla kul. Och det är stora nackdelen att möta en Darkseer också. Att vi tryckt in i tornet och då får du sämre form. Det är liksom... Det går inte att göra någonting åt det. Vi ser en Sus som får mycket mer levels än förra gamet i alla fall. Ingen snack om den saken. Och Darkseer har inte fått så jävla mycket levels ändå bort. Nofer däremot har satt sig själv i en liten prekär situation. Ska vi se om han lyckas till. Jag tror han kommer hinna tippa ut. Ja, snyggt spelat av Nofer. Så att det här, för det finns hopp för mycket större hopp för VP det här gamet än vad det gjorde förra. Så är det. Kom ihåg att stänga chatten om ni är oroliga för vi spoilade. Öppen ny vård här för S4. Ni ser ju hur stark han blir med den här vården. Men ändå gör Sus mycket skada alltså. Det är en läskig hjälte som Sus är. Det är ändå en level 2 vård. Vården blir bättre och bättre ju mer hopp man får dock. Det är värt att komma ihåg. Här får han upp sina boots. Och kommer att kunna plocka en runa bort också. Lorenz håller borta Bulldog och S. Oj, där får man en kill faktiskt på FNG topp. Det var det jag såg att det hände någonting. Men jag trodde inte det skulle räcka en kill. Men fint. Skulle just säga att i och med att Bulldog en gång går in till Darkseer gjort det. Så kommer han att få det jobbigare med levels. Men där hände precis det som behövde händas. Just i den striden i alla fall. Att Darkseer går ner och Bulldog kommer närmast level 4 här. Det är nice. Så dör han ju. Nu är det ofokuserat här från min sida. Men han kommer att gå ner en gång till där, Bulldog. Det var lite synd för att det hade han haft sin chans. Och levla i kapp på något sätt. S4 har fått upp sin ultimate nu. Så nu kan inte Susan göra hur han vill med det här och med. För en ulti och en spin kommer döda Susan. Vad har Sus för move speed? Han har 340. Juggen har 350. Så att det är lätt också att hålla spinnen kvar på honom under durationen. Om det skulle behövas. Och det är kul att se om S4 dyker in här och kör på honom. Gör han inte, man håller bort honom på samma sätt som tidigare. Hoppas att det blir lite bättre tider för Alliance Gamesen under helgen här. Hur de nu än ser ut så att vi kan följa dem och ha lite mer titta. Nu är ändå 500 och klockan 2 på dagen. Det är fantastiskt bra. Men vi skulle kunna vara nästan 2000 till om det är en bra match. S4. Ja, Nofer vill ta runan av honom. Det kommer han att lyckas med, men det kommer att kosta honom hans liv utan tvekan. 2-2 har vi nu. Hur går det för Ember Spiriten? Nej, Earth Spiriten. 2 levels bara. Det är ju det som är faran om man inte får ut det in på sina rotationer när man spelar Earth Spiriten. Att man inte levelar så jävla bra. I Gemda level 3 topp heller väl ingenting att skryta om heller kanske. Kolla på nätet, jag måste Sven som leder Jugger ligger 2. Sen är Sus och Jairon väldigt lika. Så vi är ytterligare en kille här nere på Beastmaster. Men nu har S4 kommit tillbaka. Drar sin ultimate på Oracle. Och får lite utdelning tillbaka där. Synd att det inte kunde gått på Sven istället. Men han tyckte inte att det kändes aktuellt. Bulldog har fått väldigt mycket stryk i den här lane jämfört med förra gamet. Och det var ju egentligen samma heroes. Jag förstår inte riktigt hur det går till.
No fair. Fått ihop sina boots i alla fall, Acke. Level 4 i GM också, tycker jag var fel. Också level 4. Jag tar bara en supertidig titt så ser jag att Alliance leder med 250x. VP leder med 800 guld. Där får man inte lika titta på dem där innan det har gått i alla fall 10-15 minuter, för de säger ingenting. De berättar ingenting om gamet egentligen. Men alltså S4 har format riktigt imponerande bra här i mitten. 47 last hits med tanke på att han går med. Det är riktigt nice alltså, tycker jag. Lord har plockat upp en Aquila. Börjar jag vara mot sin Sange. Kör bältet först. Jag tycker att det är helt rätt. Och ytterligare en kill på Beastmaster. Jag tror att jag missat alla kills på Beastmaster. Sorry för det alltså. Nu ska jag försöka skärpa mig här. Men nu borde väl Alliance få sitt första torn, tycker man. Darkseer kommer inte kunna stoppa det där. Lorda tar lasiten. Bra jobbat av honom. Samtidigt så får man då fyra bort med tornbotten. Alliance, de använder sig av Fortify i alla fall. Jag tycker man ska göra det. Det är visserligen bara några sekunder, men tänk på totalt sett så blir det många sekunder i mitten där. Juggen var sugen på att dyka kanske, men han har inte riktigt sin omnislashen och då vill man inte riktigt dyka heller. För att du behöver både omnislashen och spinnen för att få kill den helt enkelt. Mm. Förra gamet såg det ju lite likadant ut kanske. Men det känns som att VP är mer med i det här gamet än vad de var i förra. Det måste jag säga. Å andra sidan så kan man ju vända på det då och säga att kanske att Alliance har mer late game i det här gamet än i förra. Det har de, eller vad de vänder, det har de definitivt. Alltså med både Jugger och Gyro så blir det mer än med Kvopp och Jugger, tycker jag. Gyro är en sån där hjälte som kan balla ur i late game riktigt. Och det kan väl Juggen också göra i och för sig då. Okej, är level 5 nu. Kommer inte att kunna ganka någon här. Det här står för mycket creeps och väntar. EGM jobbar för sin level 6. Kolla hur drygt det är med de här Iron Shell creepsen. Jag sa precis tvärtom, bingobäran. Ja, men exakt, bingobäran menar jag. Det är konstigt att inte Virtus Pro använde sina spells där. Nu är det S4. Spela trummor så får du väl killen, va? Han blir silenced faktiskt, det måste han akta sig för. Nu spelar han trummor och springer runt istället, ska vi se. Stunden sitter på någon. Cooldownen här är inte alls i träff. Oj, vilken snurrig rotation från Loda. Den cooldownen var inte ens i närheten. Den var i och för sig lite blind, men känslan för att den skulle ha suttit där hade inte jag. Men vi och jag har ju annars igen en liten annan syn på vad som händer också. Vi har ju ingen fog, det tycker jag är skönt. Ja, S4 har maxat sin ward i alla fall. Joker, han vill döda Boris, men det får han inte riktigt. Bulle har fått level 7. Spelar med Tranquils, spelar med Iron Talon och spelar med Belt of Strength. Till att börja med tre saker som hjälper honom att tanka upp lite igen. Jag har hämtat sig en krittbjörn. Han gör koskada till honom också. Han är level 11 nu. Ja, Sven har ett helt annat game nu att titta här. Ingen ward som har blockat dem heller. Nu är det dock en rotation ner för att få tornet. Jag tror det finns tornet och sen Roshan. Jag ska se om No Fear luktar ut den här rotationen. Det ser inte ut som han har gjort det. Det spelar faktiskt alldeles strax ingen roll om han har gjort det heller. Sugosulti. Du får en kill på juggen ut i mitten. Det är inte så bra, men No Fear kommer gå ner nere. Ursäkta mig. Det här var ingen bra att S4 fick dö i mitten.
Det kommer att kosta mitttornet, och den här traden vinner VP på. För mitttornet är mycket mer strategiskt intressant än bottornet, och därför då klar sitter med robotar av dem. Dire's middle tower is under attack. In på roffe. Så deras plan fortsätter, men tappar mitt torn som sagt, jag är inte riktigt nöjd med det. Vi får se vad som händer här nu, om det kommer ett svar. Stenarna på creepsen, Aki håller borta de andra med creepsen här, det är väl helt rätt spelat. Nu kommer Joker dock i full fart på rätt in på Aki. Aki kommer bli taget nummer ett här, och jag tror att han vinner det. All are healed säger man i alla fall. Här kommer också ultimate från Bulldog, och det kommer också in en ward här. S4 kommer också, Koldan är inte helt okej den heller. In på Joker, S4 har en ultimate att komma med, men han vill inte lägga den på Sven, i alla fall inte det här läget. Roshan faller, och Aegisen ligger faktiskt kvar. Lora får gå in och plocka upp den, och då är det ändå bra för Alliance det här. Väldigt skönt att se. Och vi ser också att Sven inte går Sanjo och Yasha i det här gamet. Eller alltså, som första. Han kommer gå med BKB först. Och det tror jag han lärde sig av andra gamet. Bara känns creeps, bara shackles. Det blir för mycket. S4, level 11 nu i alla fall på sin Juggernaut. Han har Aki kriga på här. Radiant's middle tower is under attack. Radiant's structures are fortified. Dire's top tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen. Här kommer Alliance, mittornet faller i alla fall. Vi tvingar de här fighterna. Finns dock ingen mecha-timing på Aki just nu. Lite oroande kan jag tycka. Att man inte har en mecha. Inte att han inte har den. Han har säkert valt att kriga lite mer. Och väldigt fort med creepsen här också. Och Juggernauten gör väldigt mycket nytta. Ser ut som att man fortsätter. Man har Aegisen. Upp med wardsen. Upp med healsen. Det finns ingenting som VP kan göra förutom att ta fighten nu, tror jag. Jag vet inte om man kommer låta dem slå ner wardsen för snabbt här, men creepsen ska kunna göra mycket nytta. Jag ska väl inte gå upp, han har inte någon ward som är igång just nu. Loda är lite försiktig här med. De har en Zeus, vet ni, på andra sidan. Och Zeusen är tung. Nu kommer Joke ut här. Hoppar rätt in på S4. Drar igång sin ultimate också. Zeus ultimaten går handen med. EGM kommer dö. Loda ligger då till. Hoppar in i väggen där. Wardsen får jobba, men de är väldigt små just nu. S4 plockar med sig Earthspeed. Drag sen har fallit också med Joke. Han kommer utifrån det här, det är 2-2 om man räknar Aegisen. In på Loda nu då, S4 har 10 sekunder kvar på vården. Nej, det blir inte att gå in på Loda, och Loda verkar inte vara speciellt rädd för det heller. För han blir tillbaka skickad ut av Aki naturligtvis, jag hann inte se den lilla grejen. Ja. Så är det. Jag är jättenyfiken på vad Juggernauten går för itembild här. Om han kommer gå en sån här kör rätt upp och ner, eller om han har något annat i åtanke här. Juggernauten har hjälpt att man kan gå ganska mycket olika item på faktiskt. Necron är färdig på Beastmaster. Kommer ni ihåg hur vi pratade om timingen på den sist? Det är en fördröjning på 5 minuter på allting nu för Alliance jämfört med förra gamet. Ingen fara med det dock. Oj! Där har man hittat S4 i botlanen. Jag trodde inte att de skulle kunna... Det måste ha varit en silence från No Fear, den visade den killen. 7-7 har vi på bordet, och det är värt att kolla en liten XP off nu. VP leder med ungefär 1000 XP, och guldmässigt så är det Alliance, men den här kommer att komma upp till nollan innan Juggen har kommit tillbaka, så jag kan dubbelkolla det också. Sanjo och Yasha till Loda. Det är väl ingen som blir förvånad över det. Vi
säga inhoppningen är däremot från SUS. Ja, eller vad från SUS, från svenska säger SUS. Hulting går också, Lola får jättemycket stryk av den här. Hand of God går ut. Man försöker hålla Jockey, men jag vet inte om det kan gå. Örsbilken kommer döda bakom, men jag följer killen på Sven. För Sven är den stora killen och han värskar du. Visst gör han i racket som på en killspinning skulle säga Gira kan få ta bort honom, men han kommer hinna tepa ut. Det är 2-0. Ingen utdelning på Alordens heller. Jo, här är Alordens som måste komma en check. Ja då! Riktigt, 3-0. Jag vart dock osäker. Juggen köpte inte ut så han spånade. Gött. Gött. Han köpte sig en Blade of Electricity. Antingen är det en Yasha. Fast den hade han kunnat köpt, så vet inte. Kanske en Diffu. Radiant's bottom tower is under attack. En ny ward om 12 sekunder. Dire's top tower is under Radiant's bottom tower has fallen. Och här svira. Går in i en invis här. Låda tepar upp. Det var också Svens första BKB där vi ska prata igenom items. Det var hans andra faktiskt. Så att den går ju ner förstås. Och han ser ut att gå direkt på en Assault Curious här. Såg också att Lora inte tar speciellt mycket i de här fighterna. Det är inte så lätt att vara Lora när det kommer nukes från SUS. Susulti, de har hittat S4, men precis, det är det jag menar, han ska kunna tepa ut också. Det blir en Diffusal Blade på Juggernauten. Purge-mässigt kan du ta bort Surge, tror jag. Du kan ta bort Warcry. Jag vet inte hur det är med Oracle Spells. Kanske att du kan göra någonting åt dem också, men inte Ultimate naturligtvis, det skulle vara för enkelt. VP, sugna på att hitta Alliance när de inte är 5 naturligtvis. Chatten avslöjar också att Oracle Spells går inte att purcha. Bounty runa till S4, ska vi kolla grafen lite igen. XP 1000 till Alliance favor och guldet är nu närmare 3500 i alla fall. Det kan man väl ändå påpeka som en liten del. Det har bara gått 20 minuter dock. Bulldog köpte sin blink nu. Samma bild som sist. Bara en otroligt mycket mer fördröjd nekrobok. Känn. Också samma bild som sist. Ungefär 1000 guld kvar till en eventuell pipa. Eller vadå eventuell pipa? Det är en pipa, punkt. Dire's middle tower is under attack. Det ska jag ligga topp på bull och ligga bort. Som det ska vara när man är en råtta. Men de vågar inte ta någonting mer utav det här gamet nu. Mm. Det här gamet går över till en lite försiktigare del utav det just nu. Så jag inte är säker på vem riktigt gynnas. Sven kan bli så jäkla stor så att det är läskigt. Sen samtidigt så har jag Alliance 2 stycken Agility Carries. Både i Gyron och Juggen.
Ja, med uppföljning av Beastmaster. Jag vet inte. Jag vet dock att om man får upp en pipa här på eller på känn så kommer det kommer vara enormt stort. Och det är det de väntar på. De vill ha en till Roshan och sen vill de ha en pipa på Acke. Det finns liksom inget annat att... Eller, jo, det finns annat att göra, men det finns ingen anledning att göra någonting annat. Man kan ta det jävligt lugnt här. Juggernaut! Ta det säkra för det osäkra och spinner ut. När han ser Ion Chelsea där uppe. Frågan från chatten vad spelar för roll om man har två Agility Heroes. Agility Heroes har ju en tendens att alltså de allra flesta Agility Heroes har en väldigt bra inflytning till eller in, vad ska man säga, övergång till late game. Och strength-hjältar behöver inte naturligtvis ha det på samma sätt, men det jag menar här är att de har två stycken Agility Carries, alltså Agility Damage Dealers som kan sätta sig upp mot Sven. Hade de haft fem inter så hade det varit en helt annan sak. En helt annan stress. Dire's top tower is under attack. Dags för Roshan att titta på EGM här. Hålla sig undan. Acke är samma sak som med sina creeps. Trycker ut motståndarna med hjälp av dem. Samtidigt så baitar han sig själv. Nu ska vi se. Joke hoppar rätt in på Loda här. Acke också ligger då i en jättebra vägg. Och Loda och Acke borde väl båda två döda. Roshan faller i alla fall. Alltså Loda har inte dött än. Det är helt otroligt. Men den här fighten är dock till VPs favör. Den går lite åt båda håll. Och Joki går in och tar de här wardsen. De blir 2-0 men de får sin Aegis. Och de håller liv på sina carries i alla fall här i Alliance. Men jag vet inte fan. Eller här kommer i alla fall S4 få utdelning och du är där FNG Purgen. Första Purgen använd. Och den ger en kill. Skönt att se. Frågor den typen från Sebbe i chatten där jag absolut välkomna. Bara säg till om det är någonting som ni undrar. Jag ska försöka att ta er igenom det och svara så bra som jag bara kan. Joki ser vi bara hitta någonting bakom tornet här. Men... Loda hade inte tänkt sig att fastna i det just nu i alla fall. Oj! Om man hittar Loda ens här, det gör man. S4 tar fighten med honom. Han har dragit igång sin ultimate och på sig själv här alldeles strax. Där kommer den. Och se om det kommer att bli någon utdelning. Han kommer att dö till slut. Det är igen på topp på Nofer också. Så det är två stycken kills. Alluarens kan inte stå pall för det där. Det gör han inte heller. Två döda. Och frågan är nu. Med Aegisen på S4. Går man för pushen här? Ser inte bättre ut. Det är 20 sekunders skolan. Minuter som ni är. Sekunderskolan på den här warden dock för S4. Den vill man gärna kunna dra upp i fighten. Och timingen är väl bra här tror jag. Om inte alla skrips in då först. FNG går rätt ut och möter upp. Smart spelat av honom. Joki hinner dock bli häxa innan han får ta hoppa EGM. Och då får EGM även av checken. Joki har spelat bort så här men han borde väl få ner EGM på vägen. Nej det får han inte. Hand of God går av också. Joki kommer och du äger, sen faller i alla fall och Loda ligger väldigt dåligt till. Kan man hila upp honom här på åren? Nej, det räcker inte. VP säger nej. Men... Jajamensan, Bulldog är kvar. Gå in på FNG, kan man få utdelningen här då? Stompen sitter, nätet sitter. Kommer han och du? Ja, det gör han. Ultimaten kommer att ge utdelning, men när man inte har fått ner G så får han mycket kills här i bakkanten av fighten. Och Alliance, de måste ta sig ut från det här. Titta nu Sven, hur hans ledning verkligen syns också i networket. Vi ska se vad de gör här. De verkar inte vara färdiga. Där är Necro 3 färdig också. Där är pipen färdig. Och den, jag tror att även om de gick där utan Sven så är Susan så pass tung. Så att det är pipen som är mer viktig än något annat item just nu.
Dire's bottom tower is under attack. Jag vet inte vad ni tror. Ja, både pipen och eventuellt man kanske till och med ska plocka upp sina gravel grids innan man tar nästa gravel grids. Jag vet inte. Sven. Tung i de här fighterna. Loda, att han inte har dött med det här gamet är helt fascinerande, måste jag säga. Han har 4-1 i stats. Han var ett så himla låg. Ser ut som att Pablo är här och att folk vill att han ska co-casta. Och folk innebär jag också. Så att är du sugen på det så får du jättegärna komma in och co-casta Pablo. Du är alltid välkommen. En stående inbjudan så att säga. I alla fall. Om ingen annan är här så är det en stående inbjudan. Man kan vara 23 också. Det är inte alltid det funkar på vilka man kör med också. Topptorn. Sen går upp och hämtar sig. Det är guldet. Dire's top tower is under attack. Och då säger vi välkommen till Pablo! Tjena, jag tror du får invita mig till party. Jag tror inte. Det är ticket. Det är inte ticket. Nej, jo det är ticket, men jag tror inte det kostar någonting. Jävlar. Oj, Sven tar alla creepsen här för Acke. Ja. Acke kommer att få det lite jobbigare nu. Jag vet inte riktigt vem som leder det här gamet just nu, Pablo. Vad känner du? Jag ska hoppa precis in i gamet här, men jag skulle vilja säga att Alliance spelar lite på en timing med Shen, Push, med Rastabort och allting. Mm. Och jag tror inte de riktigt kan hantera Sven med Oracle. Nej, Oracle gör det ju lite svårare. Ja, de har ingen riktigt bra lockdown. De har War, men då är det bara att Oracle är där med ultin. Och så får Sven mata på hur mycket han vill med BKB igång. Samtidigt så Rastan, ja, han är där. Rasta är okej, men jag tror Rasta kommer nog du inte ha det lättast att se sig honom, tror jag. Med Earth Spirit. De backar. Nej, det kan vara så att Alliance måste vänta lite grann här också och komma in själva lite bättre i late game med sina agilities. Ja, de har ju både Jugger och Giro, men de ligger lite efter. Mm. Nej, det är det här som är problemet med Sven, att han går ifrån. Speciellt när han får de här stacksen och det. Jajamän. Och sen Zeus damage inte heller att leka med. Han har Veil och Lem. Nej, det är inte. Men där har de pipen. Jag tror dock att Beastmaster får prioritera att hämta Sven här. Kanske till och med när ultimaten går igång för Oracle, att man liksom håller bort den tiden. Minska hans BKB-tid med hjälp av Beastmasters ultimate. Om Beastmaster överlever så länge. Beastmaster är ändå även väldigt bra att kajta Sven med båren som 40% slå. Men de dör väl av ett slag nu från Sven. Så det gäller att vara försiktig. Man väljer BKB Alliance på juggen också. Alliance har ju ett litet på 2500 guld. Det är väl decent. Ledningen med du? Mm. Ja, det är ju typ Shen. Att han har fått gått i skogen. Tar du bort Shen och No Fear så det, om du jämför de två med varandra så är det ganska precis de pengarna. Sen måste ha tagit mycket starkt segment. Mm. Jag har inte kollat, jag kom precis.
hem här för att kolla på gamet. Oh, han har tagit en hel del stacks. Förra gamet så lyckades han kontrollera Svens stacks, men det här gamet lyckas de inte med det. Ja, där scoutar de smoken också. Mm, då vet man att det är en smoke i alla fall. Vågar de om de kommer? Kanske kan fighta sig då, samtidigt är det ju så att... De har ju vision på dem med hakarna bakom. Ja, här kommer de rätt in på Oracle. De vill ha det på honom först alltså. Han dör dock inte utav det där. Men man får två kills, en på Zeus och en på Nofer. De är två stora kills, men no, nu är det Jokers tur. Nu är det din tur och skina. Hans BKB är dock slut. Här och Gard går och här får man ta på Joker. Det här skulle kunna vara början på slutet. Joker kommer gå ner. Även om man kan köpa ut så har han varken BKB eller sin Guard Strength kvar. Jo, Guard Strengthen har han kvar. Men inte sin BKB. Otroligt konstigt spelat därifrån Joker. Varför gjorde han det? Varför gjorde han så? Det måste ha varit ett misstag. Varför drar du BKB:n och inte din ulti? Ja, och sen buybacken också var lite skum här nu. De kommer inte kunna contesta Roche i alla fall. Nej, inte, absolut inte utan Zeus. Sen vill jag även säga att Oracle behöver vara med i de här fighterna. Verkligen, det var ett väldigt bra go för alla att de fick Oracle. Det var lite konstigt att de lät honom leva där ett tag. Men det löste sig. För så länge han inte kan rädda antingen Zeus eller Trump, så alla ens ska fram. Ja, jag tror inte han ändå, men exakt som du säger, jag tror att de snackade med varandra och sa så här, men vi får inte lägga för mycket på Oracle nu. Och då var det att de la för lite istället. Så. Ja, det var ju typ en av attacksmarginal också, ja. Så det var rätt. Jag förstår ju dock tanken, om du går all in på Oracle där, då har du ju ingenting kvar till de hjältarna som Oracle i vanliga fall brukar savea liksom. Exakt. Och de fick ner både Zeus och Earthspirit på en gång. Ja. Då har inte VP så mycket kvar. Och jag tror att Zeus är deras main target. Med tanke på att han inte är speciellt svår då. Om inte Oracle kan få av en ulti på honom. Absolut. Jämfört nu kan vi se vad graferna har gjort med den där matchen. 7500 i ledning och 10 000 i X-ledning. Det är lite mer markant. Och Bulldog, han kör sin samma bild varje game, tror jag, en Ekrivåk in till Refresher. Mm, man kan ju gå en Vlads också, men de kanske väljer att göra det på sen. Men annars tycker jag Vlad är väldigt bra på vismässor också. Ja, men han har en bild, Bulldog, som han ofta står. Ja, jag vet att han alltid går tidigare i Refresher. Jag får se nu, men Necrobåken försvinner den gamla, men du kan ju i alla fall slåss med den första och ja, när absolut. Den dör, refresha och få en ny, och det är faktiskt jävligt bra. Ja, för han dubbla ultis då blir det nog... Då blir det jobbigt för Susanne i fighten i alla fall. Alltså duration-mässigt så kan du ju tanka hela hans BKB och lite till. Det är 4 sekunder, 8 sekunders stund på den och... Det största är att det är även 4 sekunder. Om Oracle skulle föreslå honom kan han bara lägga en ny ulti på honom. Ja, just det. Och det, då är nästan fortfarande hela BKB durationen. Han kan hålla honom nere. Ja. Nu snuar det i Falun. Kul. Jävlar, det var kallt här, men det var inte... Nu, i morse var det kallt. Men nu, inget snö i alla fall. Jag är så glad att det snuar nu så. Så krypa ner direkt under täcket och lägga mig igen, för så arg vart jag. Känns som att Alliance med den sista fighten där tog sig en liten ledning i det här gamet. Yes. Ja, det ser att Akia även vill att plocka upp, han kommer prioritera att plocka upp Troll Creeps. Ja. Eftersom den låser Sven även fast han har BKB. Absolut, och sen har han plockat upp 2 stycken. Ja, han har fått Loda creeps. Creeps. Ja, såklart. Ja. Han har alltså armor creeps, 2 stycken. 2 stycken net creeps och en stun creep. Armor creepsen är också väldigt bra mot Sven. Yes. Men jag vill ändå påstå att trollen är det bästa du kan ha. Radiant's top tower is under attack. Om man du kan ju stoppa enigma ulti och allting med troll. Det är helt sjukt. Ja. VP känner nog att det här är svårt att stå emot nu. Och det är svårt för dem att splitpusha lanes också. Med bil, när de möter beast. Det är ett konstant hot. Och Bulldog spelar ganska, han spelar smart och står alltid i fågeln. Går vi hit in istället.
Jag tror det kommer att falla. Wardsen står här lite långt bak kanske, den här Wardsen står. Nej då, det har de inte. Jag varit orolig att de inte skulle träffa Raxen sen. Jag tror de tre bakre inte når riktigt. Nej, jag brukar säga att man ska... Nej, inte riktigt. Det är två som inte når. Jaja, det spelar väl inte så stor FNG går in på Loda här i alla fall som har en Aegis. Warden håller honom hyfsat vid liv här i alla fall och en Glimmy Cape. Men creeps, de behöver creeps. Det är... AGM försöker sätta fart på creepsen från topplanen. Det här är verkligen en så kallad slow siege. Mot backdoor protection. Nu går SVA in också, spinner och slår. Loda kommer nog kunna bli av med sin Aegis ganska snabbt. Där går i alla fall Fortify. Loda drar av sin BKB, de vill ha Rax. Sen vill de nog inte ens vara kvar här tror jag. Jag tror att de är väldigt nöjda med det och det är precis då de kör på också. Glimmerkippen ligger FNG på topp och Loda däremot som drar av sin... som har blivit av med sin BKB redan och blir nu av med sin Aegis. Nu får vi se om Loda kommer att överleva det här. Svårt att tro. Ultimate ligger i alla fall på Joker. Han blir purchad direkt men det finns inga två Ultimates. En AGM ligger då till. Gyrocopter kommer falla, det kommer AGM också. Nu gäller det bara att överleva med rest. Den här då antar jag, men jag tror att Acke ligger också. Hohoj! Väldigt dåligt till de creepsen dog fort. I'll take that as tribute. Jag tror man kan överväga och släppa Loda här bara. Acke menar du? Nej, jag menar på en gång. Nej, när Loda förlorar liksom, då är det ingen idé för dem att stanna kvar. Så kan de bara springa tillbaka med alla gubbar istället. Det tycker jag också hade varit bättre. Då tappar de bara. Vi sitter ju också i hindsight här, vi har ju koll på hur det blev. Ja, men jag hade kämpat det på en gång direkt när Loda dog. Då borde de bara backa av här, för de kommer inte kunna hjälpa honom. Nej, och VP kommer att gå tillbaks och vill jag tvinga fram en buyout här naturligtvis. S4 har ju i och för sig Aegis-varianten av ost. Vadå Aegis-varianten av ost? De har en glyff här också. Bulldog har en Necro 3. Har sin ulti om 10 sekunder. Nej, han kan ha en nu om han vill, för han har sin refresher. Han vill ju dock inte refresha en 10 sekunder. Det låter som någon fredare kanske. Dyer's middle tower has fallen. Joker är back av nu. Men Bulldog går in och tar Joker där. Det är så starkt med Lorenz Burg där. Ja. Jag tror att Alliance sa till Bulldog att vi skiter i det där. Yes. Eller de verkar stanna kvar lite. De har Sven ulti redo in. Men nu saknar de Oracle ulti på coolan i 40 sekunder till. Jag satt och tänkte på, har de missat att Bulldog har en refresher? Nu borde de väl ha sett det i alla fall. Jag tänkte om de bara, ja men nu har Bulldog ingen ulti så nu vänder vi. Jugger har 4000 guld till, vad vill du säga fighten på honom? Det är svårt här, men... En bash skulle inte vara helt fel, men... Jag skulle tippa på att han går till butterfly. Jag vet inte om han väljer att plocka upp Evasion talisman här nu. Känns som att Evasion är smart mot Sven också. Jajamän. Loda har gått upp sin, han kommer att gå en butterfly här i alla fall. Det kan ju för sig vara så att Juggen skippar butterfly därför. Alltså i och med att en MKB blir så jävla mycket mer worth då om man har två butterfly. Jag vet inte hur man ska resa. Nej, jag vet om man sen, om du kollar på sådana items. Jag vet inte om man vill droppa någonting här. För en MKB. Nej. Han kan ju tänka såhär bara, men jag kan bara slå på någon annan så kliva damage i alla fall. Ja, i och för sig. Ja, jag ska inte säga varken bu eller bä. Jag ska säga dock att EGM är på god väg emot en Aghanims och att du fick rätt i bashen. Det är som efter, jag tror de behöver ett till. Här smällde det däremot, Sulti, de har hittat SVR kommer gå ner. Oj, VP sugna nu, kommer att döda Acke också hur enkelt som helst. Och det finns ingen riktig push på lanesen. Aoda, mittlanen är ganska långt ut på Shadow Alliance. Nu kommer Loda behöva sälja sin ost. När han lägger ner den igen till EGM. Eller äta upp den. Jag tänkte Bulldog har fullt han också om han ska kunna tepa hem. Men det verkar lugnt. Ja, han packar upp de stora kritterna på sådana också. Bulldog har dragit igång sin nekrobok här också. De vill... De kommer pusha på här. De vill bara få det sen, då kommer han backa av tror jag. Och han sparar nekroböckerna. Kommer de till mitten istället? Okej.
Nej. Jag tror han tar någon liten D-ward-runda här. Ja, nej, han visste att det var lugnt. Då vände han. Hotet för den splitbushen är alldeles för stor. Mm, det går så jäkla snabbt med Beastmaster. Och Sven, vill inte, Sven hade inte ens ulti, så de hade inte fått sig i närheten. Så då är frågan om man kan plocka Roshan här nu gratis, mer eller mindre, utan Svens ulti. Oj, vilken tidig spawn det var. Mm. Nu börjar ju loda sakta, men säkert gör ganska bra skada han med. Jajamän, han behöver nästa item, så då jäklar är man. Inte rolig för resten av VP-slagen. Sven kommer kunna tanka damage ganska väl, men hans lag kommer falla. En häx uppe på Darkstream. Oj, bra jobbat utav FNG. Blinkhex också, bästa kombinationen i hela spelet typ. Earthspirit har inte fått så mycket dock. Det är... Bastus Octarine, jajamän. Och Travels nu. Så nu kommer det... Nu hoppar man dock in, man väljer att gå på FNG här faktiskt. Joker kommer in och vänder på paketet. Jävla vad Joker är skadad ultimate ifrån. Beastmonster kommer till slut, det kommer en call down också. Men S4, han har dragit av sin BKB, går in på Aloadens. Fyller upp på Aloadens här bakom, men han har en... Åh, nu går det för Joker, och Joker får utdelning. Men han kommer och du... Ghostcept, det var det jag skulle säga att Aloadens hade, men det tog lite för lång tid. S4 borde kunna blinka in och hitta Purgen här. Nej! Var han utanför range där? Ja, det var han. Han blinkade in och sen fick han... Jag tror han kunde sprungit i kapp, kunde han gjort. Men han fick lite... Ja, jag tar Earthbreeze där, så nu lade han iväg också. FNG försöker att få tag på S4, men kommer inte gå utan man får gå på Roshan. En fall. Jag tror de är ganska nöjda med det här. På den här tiden. Ja, SS köpte ut sig där. Tjärn och tjärn, han köpte ut sig. Ja, just det, ja, det är han blev smält i början då. Det är det utanför den här loda varje dag. Så det är en går. Jajamän. Då vet de att de är här, men det finns ingen Sven. Det finns ingen Sven. Nej, jag tror inte alla ens borde vara så här då. De har DD på Bugyr och en BKB där då. Så... Men de har Blinkhex, det är väl det som är oroande. Ja, Bismann som kommit ut också. Ska Sven kunna vara här, då måste han köpa ut sig, det vill han inte göra, så att den här Roshan inte faller av Lions. Nej, det var lite fint där, men om han hade köpt ut sig så hade han inte riktigt kunnat ta sig dit. För han har inga travels. Nej, precis. Nej, men det var den enda chansen var ju att han köpte ut sig. Och man köper inte ut sig med den timingen heller, om man inte verkligen vill det. Nej, men jag tror en Roshfight gynnar VP. Just i det här området. Det också. Jag blev lite orolig här för VP. Jag tror att det här med både Gyro och Jugge kommer bli för mycket för honom på. Ja, att de är två ja. Ja, och att båda han... hänger med så pass bra som de gör. Visst, Sven leder. Absolut. Ja, men han börjar få ut på itemslås också. Lads uppplockat. Och det är värt att nämna också att VP har Greaves har de, men de har ingen Pipe. De har ingen Vlad heller tror jag. Nej, så de har lite, det är väl fördel med sen. Att han får upp de här Bloodspipe. Vad tycker du, Jaron? Tycker du verkligen att en Satanic är legit här? Jag skulle vilja, jag gillar den stilen, ja. Eftersom man hade den liksom... För det är hans enda sätt att fylla ut inventoriet i sig som är borta, det var det jag var inne på. Ja, exakt. Måste vänta i sån här. Det kan vara så att Loda, alltså att i och med att han har Butterflyen så blir Satanic en legit här. Ja, jo, han har ju okej med damage. Men... Och jag tror långa fighter är bra för Alliance. Med tanke på att svensk BKB och svensk ulti inte är... Ja visst, Susultin upptäcker att Alliance, de är inte på kartan just nu. Bara Loda. Nej. Kul att kunna lägga den. Med en minut mellanrum hela Susultin. Lite lagom till den. Oj, kommer de hitta här? Nej. Bullar har två ultimates nu också, bara värt att notera. Och Juggen har råd att köpa sin stora basher om han vill. Jag tror de väljer att sitta på buyback. Men den stora bashen är enorm här.
Jajamän. Där kommer också ett item som är enormt, by the way. Han är dock inte level 16 än. Men nu, att få upp Scepter Wardsen på... Alltså det är så mycket mer skada. På level 2 är nästan dubbelt så mycket. Det är värt att de har ingen, de vet ingen bra gubbe att dava Wardsen med heller. Nej. Så den kan inte riktigt springa in och bara puckla ner dem. Och han är för låg. Låg range och... Precis. Ja. Det är för låg range på Zeus. Och sen Sven... Även om han skulle opta och gå för att ha jättehöga attack speed så skulle han hinna göra slut på hela sin BKB på det. Mm, exakt. Och jag betvivlar att de här supporten kommer kunna stå i bakgrunden om Gyron är långt fram, det tror jag inte. Nej, exakt. Och det är så de kommer spela med Gyro Eggison. Vart har vi Rastan nu då? Han är inte då pusha ut botlen. Så att han är uppe på blod också. Han är så nära att få upp sin... Han är inte lätt att döda längre. Lådan, nej. Nej, inte ens för Sven. Och det är bra att de har satt den här... Problemet dock är att även om han har en ward uppe bakom sig nu i S4, och så får han inte slå många slag på tornen, kan jag säga. För att Susan, det är det bästa med Susan, tycker jag. Du kan inte bara gå fram. Bara harassen är helt sinneslös på en Susan. Så att här får vi nog räkna med att wardsen ska upp och man ska gå upp med creeps och allting samtidigt. Mm. Men jag tror S4 kanske kan vara fall med healer-vården bakom sig bara. Det kanske är lite mycket framåt. Jo, de går rätt ut där. BKB sen går direkt. Nu ska vi se då FNG om det där var smart gjort. Kanske väggen går, cooldownen går, men då får Alliance kliva upp här också. Fortifyen ligger in på Loda förstås, som har sin ägis igång. Och han har faktiskt inte dött än. Det är bra jobbat. Står vi i vården och får upp hoppet här. FNG vill hitta honom, men han har sin Satanic kvar också. Vad är det som händer här? Ska de inte få tag på varken Loda eller S4 till att börja med? Då blir det här tungt. Sven, han har sin ultimate igång. BKB är inte aktiverad än. Allar heal säger man, ultimate ligger på Joker och sen kommer med en jättefin vakuum. Men finns det någon follow-up? Ja, Bulldog ligger väldigt dåligt i Loda, brukar slå så mycket som han kan. Han har S4 i bakkanten också. Här kommer ultimate från S4, får ni med sig alla Wardens. No Fear lever än så länge och det är inte mycket mer än så, men han lever. Kan man i alla fall ta med sig Raxen här, man förlorar 4-5 pers, men man får Raxen med sig. Och det måste väl ändå ses som någon slags vinst här, Pablo? Jag vet inte. Ja, om man inte skulle se att VP får för mycket andrum här. För nu tror jag att Alliance kommer välja att vänta Roshan. Och om VP väljer någon, gör någonting på den tiden, så klart de är ganska starka. Nu har de hittat Loda här, som har både BKB och Satanic kvar om det skulle vara så. Han vänder sig om och kör, jag tänkte nästan säga det. Han blir nog tvungen att vända sig om och ta den här fighten. Satanicen är inte aktiverad än, nu springer han. Kommer Sven att hitta stunden på honom, det handlar om mest nu. Gida, ja nu vänder han sig om med Satanicen. Det är inte så lätt att lura honom, vi nämnde innan. Men Joke är smart, han slår på creepsen. Jäklar, jag trodde det skulle bli en jättebra fallens för Alliance, eftersom Sven lade ulten så pass tidigt. Ja, jag trodde också det. Tre stycken som har buyouts i Alliance. Det är... Nu har alla buyouts. Ja, och förmodligen kommer bara lägga en. Och om de ens behöver lägga en. Frågan om de ens behöver lägga den faktiskt. Och kanske. Fast de har bra tryck på topwaven också, som Zeus måste vara trycka på. Och FNG har inte jättemycket HP. Nej, jag tror det är en rätt svår push för VP. Mm. De har Sven lite redan dock, så... Om de väljer att göra något snabbt play här. Sven är helt full nu. Mm. Ja, Gyron får köpa ut sig. Yes. Jag tror att de väljer att stå här. På med en... Precis, på med en gluff. Ja. Sven har rätt låg mana här. Frågan, lägga grease. De har inte släppt någon byggnad. Nej, men kolla bort på Ivan. Mm. Den är på väg in. Boren sitter på Joker nu också. FNG är uppe här och jagar. Ska ta Hawks. De håller dock sin Rax. S4 är inte nöjd med det då. Kan vi ha mer? Han är sugen. Ja. Oj. Kommer väl att hitta här. Där sitter också, nu gäller det dock att dra sin BKB innan, precis på FNG nu då. FNG får hjälp av det här låtsaslöftet. Ja, Bulldog blir stunnad innan han får ha sin ultimate. Det skulle kunna vara stort. Warden går ut, men Bulldog köper ut sig. EGM är uppe på kanten här, slåss med G, håller fast. Jag vet inte längre, kan du säga honom. Samtidigt ser vi Joker gå ganska bananas här in i fighten. De får killen på Zeus, tack går det ut för det. Loda går in i fighten nu, han är inte rädd. Han har sin Satanic redo också. Han har även en jättefin briost som man kan slänga av här om det skulle behöva.
Spinnen är från S4, slåss med Nofer. Nofer kommer gå ner. Nu är frågan om man kan fortsätta. Ultimate sitter på lådan, CGM och Loda dödar dagsen. Joki kommer in igen och Joki är inget Joki så att säga, om man ska vara lite skämtsam med ord och sådär. Så att Anakin finns, Osten finns, man vänder in på Joki. EGM kommer hit också. Han kan hålla honom i länge som helst. S4 slåss med lådan, så Joki, han är tålig, men tålig räcker inte när han får så här mycket kärlek ifrån hela Alliance. Han borde väl gå ner här, jajamensan, det gör han. Oj, oj, oj. Det där var ganska utdragna fighter. Ändå. Det var det. Det var inte gymtan för samma i alla fall. Ulten var nere och sen fick han smaka på Boren. Han kan inte röra på det. Nej. Det är en dags för Alliance lite, vad ska jag säga. Lidanskolan nu är på väg ned och kommer vara redo innan Sven. Dagsöver eller Bergväck? Ja, de har inga wards dock, men de har näckerboken på Beast, måste tro att det kommer räcka. Ja, de kan i alla fall få Sven Bergväck. S4 går in på mitten. Slår lite där, hjälper creepsen på traven. Näckerböckerna kommer här också. Jag vet inte varför de kommer i mitten när de kunde komma topp istället. Ja, men de vill ju ha det här, de vill bara ha den här räckorna. Kommer warden upp topp och fyra. Miss micro. Sven köper ut sig. Då säger man okej, tack. Vi vill inte vara ja, med. Ja, och Roche är uppe. Nej. Och däremot kommer vi hitta det här. Solsulten går. Ska de gå in på att döda kännen här? Ser ut som det. Han är död. Nu är det. Nu måste alla inte nästan. Det är bara S4 som har bärväck i gamet just nu. Jag är lite otroligt. Om de hade så flit med Roche-banan hade det varit extremt bra. Också ett väldigt bra item. Lotus Orb mot Jugger är det fantastiskt. Är det bra mot resten? Ja just det, det fungerar på Onislashen. Mm. Och Shadow Shaman Hexen är också extremt stor. För att ta bort den. De verkar ha vittring på oss. VP. Tänkte säga den här. Ja, men vi fick den rörelsen. Jag var orolig för rörelsen topp. Vi måste ha tryckt topp om man ska kunna safea Roshan här. Roshan är uppe redan. De tar inte Roshan alldeles för snabbt om inte Sven väljer att lägga ulti. Det går så här. Och med tanke på att Alliance är den här deras basis nu, så tror jag inte de kan välja att gå Roshan. De får bort dem från Roshan och frågan om Alliance väljer att ta Roshan själva. Radiant's middle tower is under attack. Radiant structures are fortified. Väldigt bra utpushat utav både Bulldog och Lora där. Lora rör sig den direkt avgörande dock, för att i och med att den lanen där uppe vid inpushat så måste de vara rädda om sig själva. Lora kan tippa upp dit sen också om 30 sekunder. Ja, det är störst att EGM står i fågeln hela tiden. Så helt plötsligt kan bara hoppa in och lägga wardsen på. Här väljer de att lägga wardsen på Roshan faktiskt för att få den så fort som möjligt. Hade man tittat. Hade de haft min vision så hade de inte gjort så. Nej, men, men jag förstår tanken. Jag tror det var rätt. Det var fine för att de har hak för vision. Och sen visste de att Dark hade tepet. Ja. Jo, men varför behöver de lägga wardsen, menar jag? Nej, exakt. Jag tror det var lite onödigt. Ja. Men de ville bara vara safe. Och vad skulle de vill jag inte. Jag tror de kommer spela på Lodas buyback här. Den är snart redo. Han åker i ismen, så de kanske är lugnt om de vill välja och pusha, men då måste de vänta på vårt sen i alla fall. Ja, det är det jag menar. Regeneration! Vart Alliance är på väg råder det väl inga tvivel om i alla fall. S4 har också sin Abyssal Blade. Bulldog. På väg mot en häx antar jag. Det är så bra när man har refresher att kunna köpa upp en häx. Ja, det är ingen idé att köpa Linkens agent. Nej, jag tycker inte det. Det är så himla lätt att ta bort också.
Ja. Plus att det enda du vill bli räddad från det är typ en stund då, eller en häx. Men nej. Jag skulle kunna säga att Lotus är okej dock för Alliance. Ja, jag tänkte också på det. Loda får vara lite försiktig nu. Nu gäller det att vara... I och för sig, den här tajmingen på Wardsen är inte tokig alls. De vill vänta in sidorna ändå innan de kör. Mm. Så att... Titta här. Men vi är bara småkar om man tappat gå. Ja. Så Sulting går. FNG hoppar upp här men får inte av någon häxjorda på Bulldog till slut i alla fall. Men här kommer S4. Hittar stunden på GG. Hålls dock vid livet av Aloha Dance. Här är med som dör först. Sven har gått fullt ut. Skinka får ta på båda supporten ifrån dem. Men Loda och Jagnat har svarat med både Oracle och Earthbit också. Joki sitter fast här nu mitt i smällen. Nu ska vi se vem man går på. S4 går på G i alla fall. Vill ha bort den här jävla susen från den här fighten. Och han där ska dö ut av det här om inte jag är helt tokig. Och det gör han. Loda krigar vidare. Joki nästa man för åkning. Och Team Alliance, de kommer ta sig vidare. Det är 2-0! Dött! Dött! De hade ingenting där. Nej, det var rätt svår och en fortsatt fight för VP. Det var synd att de inte kunde få ett lite bättre go. Med kanske en tvåmanverk i alla fall. Ja, det var snyggt. Åh, så gött. Ja, du har lite håret här.